Den är under bänken där. Vi behöver inte den än. Vi ska se klart det här nu. Ska vi gå på igen? Nu ska jag. Plocka din kaka så. Det var ju Göteborg mot Göteborg och Valle. Alla är inte med. Ja. Så klubben här har bra tränare. Bra. Och kaka och Axel, vänta, det är grått.